Sopa. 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 Införa. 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 Dölj. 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 Tillräckligt. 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 Bad. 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 Snabbt. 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 Examen. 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 Favorit. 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 Lära. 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 Vandring. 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 Sopa. Sopa. Införa. Införa. Dölj. Dölj. Tillräckligt. Tillräckligt. Bad. Bad. Snabbt. Snabbt. Examen. Examen. Favorit. Favorit. Lära. Lära. Vandring. Vandring. Tillåta. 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 Blockera. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Ämne. Ämne. Ämne.
ämne, kära, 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 tjuv, tjuv. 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 Garderob. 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 Hungrig. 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 Sjätte. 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 Stånd. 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 Tillåta. Tillåta. Blockera. Blockera. Bortsett från. Bortsett från. Ämne. Ämne. Kära. Kära. Tjuv. Tjuv. Garderob. Garderob. Hungrig. Hungrig. Sjätte. Sjätte. Stånd. Stånd. Önskan. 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 Publik. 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 Kapten. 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 Vetenskap. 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 Skillnad. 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 Insekt. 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 Eftersom. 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 Lyckönskan. Lyckönskan.
Lyckönskan. Lyckönskan. Varför? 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 Blod. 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 Önskan. Önskan. Publik. Publik. Kapten. Kapten. Vetenskap. Vetenskap. Skillnad. Skillnad. Insekt. Insekt. Eftersom. Eftersom. Lyckönskan. Lyckönskan. Varför? Varför? Blod. Blod. Ögonblick. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Förmån. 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 Jordnöt. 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 Fly. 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 Säck. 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 Mörk. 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 Fixera. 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 Blåsa. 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 V. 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 Ögonblick. Ögonblick. Lägga märke till. Lägga märke till. Förmån.
förmån, jordnöt, jordnöt, fly, fly, säck, säck, mörk, mörk, fixera, fixera, blåsa, blåsa, v, v, vänlig, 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 ha på sig, ha på sig, ha på sig, ha på sig, fruktansvärd, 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 schema, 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 korkad, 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 vem som helst, vem som helst, vem som helst, vem som helst, bit, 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 mäta, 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 skrika, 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 huvudvärk, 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 vänlig, vänlig, ha på sig, ha på sig, fruktansvärd, fruktansvärd, schema, schema, korkad, korkad, vem som helst, vem som helst, bit, bit, mäta, mäta, skrika, skrika, huvudvärk, huvudvärk,
svår, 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 svår. Tillhöra, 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 tillhöra. Tro, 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 tro. Grov, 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 grov. Nervös, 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 nervös. Låta, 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 låta. Tidning, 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 tidning. Innehålla, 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 innehålla. Garn, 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 garn. Sitta, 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 sitta. Svår, svår. Tillhöra, tillhöra. Tro, tro. Grov, grov. Nervös, nervös. Låta, låta. Tidning, tidning. Innehålla, innehålla. Garn, garn. Sitta, sitta. Förklara, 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 förklara. Tur, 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 tur. Granne, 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 granne. Spindel, spindel, spindel,
Spindel. Utbyta. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Tur. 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 Tillsammans. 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 Företag. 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 Ingenjör. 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 Förklara. Förklara. Tur. Tur. Granne. Granne. Spindel. Spindel. Utbyta. Utbyta. Delta i. Delta i. Tur. Tur. Tillsammans. Tillsammans. Företag. Företag. Ingenjör. Ingenjör. Dagligen. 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 Ofta. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Resa. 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 Film. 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 Spricka. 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 Ganska. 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 Pris. Pris.
Pris. Pris. Rädsla. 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 Metall. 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 Dagligen. Dagligen. Ofta. Ofta. Stiga på. Stiga på. Resa. Resa. Film. Film. Spricka. Spricka. Ganska. Ganska. Pris. Pris. Rädsla. Rädsla. Metall. Metall. Även. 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 Halv. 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 Datum. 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 Bekväm. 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 Korrekt. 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 Dator. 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 Generad. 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 Klart. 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 Högskola. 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 Mod. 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 Även. Även. Halv. Halv. Datum.
Datum. Bekväm. Bekväm. Korrekt. Korrekt. Dator. Dator. Generad. Generad. Klart. Klart. Högskola. Högskola. Mod. Mod. Linje. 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 Klaga. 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 Mot. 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 Rymden. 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 Helikopter. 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 Baseball. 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 Stad. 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 Samla. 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 Rusa. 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 Trubbig. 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 Linje. Linje. Klaga. Klaga. Mot. Mot. Rymden. Rymden. Helikopter. Helikopter. Baseball. Baseball. Stad. Stad. Samla. Samla. Rusa. Rusa. Trubbig. Trubbig.
Övergångsställe. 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 Dött. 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 Sova. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Betyda. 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 Ensam. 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 Under. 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 Semester. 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 Tabell. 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 Verka. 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 Övergångsställe. Övergångsställe. Dött. Dött. Sova. Sova. Hålla med. Hålla med. Betyda. Betyda. Ensam. Ensam. Under. Under. Semester. Semester. Tabell. Tabell. Verka. Verka. Om. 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 Trött. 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 Dikt. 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 Badrum. Badrum. Badrum.
Badrum. Mening. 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 Bra. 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 Tunga. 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 Viktig. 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 Offentlig. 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 Konstig. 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 Om. Om. Trött. Trött. Dikt. Dikt. Badrum. Badrum. Mening. Mening. Bra. Bra. Tunga. Tunga. Viktig. Viktig. Offentlig. Offentlig. Konstig. Konstig. By. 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 Reparera. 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 Tå. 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 Perfekt. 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 Skjuta. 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 Olika. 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 Cirkel. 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 Kök. Kök.
kök, kök, excitera, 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 svänga, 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 by, by, reparera, reparera, tå, tå, perfekt, perfekt, skjuta, skjuta, olika, olika, cirkel, cirkel, kök, kök, excitera, excitera, svänga, svänga, privat, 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 tyst, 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 fjärde, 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 något, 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 segla, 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 snart, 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 mitten, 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 jobb, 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 vaken, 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 redan, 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 privat, privat, tyst, tyst, fjärde,
Fjärde. Något. Något. Segla. Segla. Snart. Snart. Mitten. Mitten. Jobb. Jobb. Vaken. Vaken. Redan. Redan. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Blyg. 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 Skall. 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 Hav. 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 Dam. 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 Universitet. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Åttonde. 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 Dinosaurie. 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 Föredra. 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 Gifta sig. Gifta sig. Blyg. Blyg. Skall. Skall. Hav. Hav. Damm. Damm. Universitet. Universitet. Dela upp. Dela upp. Åttonde. Åttonde. Dinosaurie. Dinosaurie. Föredra. Föredra.
Räkna. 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 Orsak. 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 Elev. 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 Någonstans. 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 Vana. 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 Ovan. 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 Fasten. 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 Packa. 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 Passera. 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 Sådan. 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 Räkna. Räkna. Orsak. Orsak. Elev. Elev. Någonstans. Någonstans. Vana. Vana. Ovan. Ovan. Fasten. Fasten. Packa. Packa. Passera. Passera. Sådan. Sådan. Steg. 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 Låt. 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 Förlåtelse. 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 Skapa. Skapa. Skapa.
skapa, glömma bort, glömma bort, glömma bort, glömma bort, lägga, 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 sten, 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 tal, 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 fortfarande, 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 användbar, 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 steg, steg, låt, låt, förlåtelse, förlåtelse, skapa, skapa, glömma bort, glömma bort, lägga, lägga, sten, sten, tal, tal, fortfarande, fortfarande, användbar, användbar, egen, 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 antingen, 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 form, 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 språk, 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 upprörd, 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 basketboll, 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 ljuv, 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 kvalitet, kvalitet,
Kvalitet. Kvalitet. Huvudstaden. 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 En. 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 Egen. Egen. Antingen. Antingen. Form. Form. Språk. Språk. Upprörd. Upprörd. Basketboll. Basketboll. Ljuv. Ljuv. Kvalitet. Kvalitet. Huvudstaden. Huvudstaden. En. En. Omfattande. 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 Hammare. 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 Populär. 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 Återställa. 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 Ärliga. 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 Så. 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 Salt. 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 Föra. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Förvirra. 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 Omfattande. Omfattande. Hammare. Hammare. Populär.
Populär. Återställa. Återställa. Ärliga. Ärliga. Så. Så. Salt. Salt. Föra. Föra. Reste sig. Reste sig. Förvirra. Förvirra. Rädd. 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 Behöver. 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 Utsökt. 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 Palats. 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 Billig. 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 För. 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 Par. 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 Repa. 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 Kust. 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 Ingenting. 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 Rädd. Rädd. Behöver. Behöver. Utsökt. Utsökt. Palats. Palats. Billig. Billig. För. För. Par. Par. Repa. Repa. Kust. Kust. Ingenting. Ingenting.
Fel. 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 Vägg. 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 Verklig. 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 Lyssna. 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 Detta. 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 Rörelse. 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 Fylla. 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 Grotta. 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 Vänta. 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 Nysa. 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 Fel. Fel. Vägg. Vägg. Verklig. Verklig. Lyssna. Lyssna. Detta. Detta. Rörelse. Rörelse. Fylla. Fylla. Grotta. Grotta. Vänta. Vänta. Nysa. Nysa. Uttrycka. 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 Skatt. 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 Se. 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 Ytterligare. Ytterligare. Ytterligare.
Ytterligare. Strejk. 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 Bakom. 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 Teater. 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 Gräs. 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 Skala. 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 Bubbla. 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 Uttrycka. Uttrycka. Skatt. Skatt. Se. Se. Ytterligare. Ytterligare. Strejk. Strejk. Bakom. Bakom. Teater. Teater. Gräs. Gräs. Skala. Skala. Bubbla. Bubbla. Flera. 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 Smärta. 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 Tung. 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 Jord. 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 Fjärdedel. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Uppskatta. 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 Unge. Unge.
unge, unge, måste, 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 måste. Komisk, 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 komisk. Flera, flera. Smärta, smärta. Tung, tung. Jord, jord. Fjärdedel, fjärdedel. I alla fall, i alla fall. Uppskatta, uppskatta. Unge, unge. Måste, måste. Komisk, komisk. Choklad, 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 choklad. Utanför, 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 utanför. Sjukhus, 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 sjukhus. Skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig. Fält, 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 fält. Tjäna, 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 tjäna. Följ, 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 följ. Matvaror, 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 matvaror. Kommer, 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 kommer. Några, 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 några. Choklad, choklad. Utanför, utanför. Sjukhus,
Sjukhus. Skaffa sig. Skaffa sig. Fält. Fält. Tjäna. Tjäna. Följ. Följ. Matvaror. Matvaror. Kommer. Kommer. Några. Några. Dåtid. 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 Endast. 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 Kort. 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 Bli. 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 Respekt. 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 Utländsk. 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 Välja. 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 Ordbok. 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 Olja. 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 Spara. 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 Dåtid. Dåtid. Endast. Endast. Kort. Kort. Bli. Bli. Respekt. Respekt. Utländsk. Utländsk. Välja. Välja. Ordbok. Ordbok. Olja. Olja. Spara. Spara.
Utan. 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 Näsduk. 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 Historia. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Förvänta. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Dessa. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Först. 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 Kontanter. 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 Utan. Utan. Näsduk. Näsduk. Historia. Historia. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Förvänta. Förvänta. Ha kvar. Ha kvar. Dessa. Dessa. Därför att. Därför att. Först. Först. Kontanter. Kontanter. Intressant. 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 Rulla. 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 Spela in. Spela in. Spela in.
Spela in. Aldrig. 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 Slät. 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 Arg. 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 Inuti. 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 Rik. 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 Duktig. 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 Intressant. Intressant. Rulla. Rulla. Sätt. Sätt. Spela in. Spela in. Aldrig. Aldrig. Slät. Slät. Arg. Arg. Inuti. Inuti. Rik. Rik. Duktig. Duktig. Paraply. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Varg. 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 Någonsin. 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 Annan. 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 Ängel. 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 Högljudd. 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 Flytta. Flytta.
Flytta. Flytta. Vägra. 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 Slips. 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 Paraply. Paraply. Mycket liten. Mycket liten. Varg. Varg. Någonsin. Någonsin. Annan. Annan. Ängel. Ängel. Högljudd. Högljudd. Flytta. Flytta. Vägra. Vägra. Slips. Slips. Dra. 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 Vår. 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 Hårkan. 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 Hoppa. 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 Plocka. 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 Makt. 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 Vård. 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 Tror. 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 Massa. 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 Skörda. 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 Dra. Dra. Vår. Vår. Hårkan.
Hårkan. Hoppa. Hoppa. Plocka. Plocka. Makt. Makt. Vård. Vård. Tror. Tror. Massa. Massa. Skörda. Skörda. Försäljning. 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 Galen. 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 Gym. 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 Gåva. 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 Höja. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Vad? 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 Högt. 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 Läsa. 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 Försäljning. Försäljning. Galen. Galen. Gym. Gym. Gåva. Gåva. Höja. Höja. Dela med sig. Dela med sig. Vad? Vad? Högt. Högt. Läsa. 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 Läsa.
Fröken. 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 Krypa. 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 Fred. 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 Bland. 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 Tråkig. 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 Dubbelt. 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 Slott. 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 Kinesisk. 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 Krona. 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 Bära. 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 Fröken. Fröken. Krypa. Krypa. Fred. Fred. Bland. Bland. Tråkig. Tråkig. Dubbelt. Dubbelt. Slott. Slott. Kinesisk. Kinesisk. Krona. Krona. Bära. Bära. Hylla. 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 Både. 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 Himmel. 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 Medicin. Medicin. Medicin.
Medicin. Olycka. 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 Försiktig. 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 Nämna. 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 Klättra. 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 Som. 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 Skynda. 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 Hylla. Hylla. Både. Både. Himmel. Himmel. Medicin. Medicin. Olycka. Olycka. Försiktig. Försiktig. Nämna. Nämna. Klättra. Klättra. Som. Som. Skynda. Skynda. Flitig. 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 Sylt. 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 Mål. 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 Lugna. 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 Bättre. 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 Liv. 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 Djungel. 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 Ö. Ö.
Ö. Ö. Begränsa. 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 Feber. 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 Flitig. Flitig. Sylt. Sylt. Mål. Mål. Lugna. Lugna. Bättre. Bättre. Liv. Liv. Djungel. Djungel. Ö. Ö. Begränsa. Begränsa. Feber. Feber. Förstå. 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 Genom. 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 Tillförsel. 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 Sjö. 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 Spridning. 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 Säga. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Ingen. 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 Mirakel. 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 Ljus. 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 Förstå. Förstå. Genom. Genom. Tillförsel.
Tillförsel. Sjö. Sjö. Spridning. Spridning. Säga. Säga. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Ingen. Ingen. Mirakel. Mirakel. Ljus. Ljus. Burk. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Pengar. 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 Andra. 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 Cirkus. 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 Varje. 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 Öva. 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 Klass. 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 Arbete. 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 Burk. Burk. Skulle kunna. Skulle kunna. Pengar. Pengar. Andra. Andra. Cirkus. Cirkus. Varje. Varje. Öva. Öva. Klass. Klass. Arbete. Arbete.
Spendera. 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 Vilja. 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 Bygga. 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 Stå. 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 Runt. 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 Magont. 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 Marknadsföra. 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 Århundrade. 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 Låna. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Spendera. Spendera. Vilja. Vilja. Bygga. Bygga. Stå. Stå. Runt. Runt. Magont. Magont. Marknadsföra. Marknadsföra. Århundrade. Århundrade. Låna. Låna. Om inte att göra. Om inte att göra. Undra. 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 Dubbel. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Farlig. Farlig. Farlig.
Farlig. Ont. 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 Bita. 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 Allmän. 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 Annorlunda. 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 Sinne. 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 Skylt. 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 Undra. Undra. Dubbel. Dubbel. Ansluta sig. Ansluta sig. Farlig. Farlig. Ont. Ont. Bita. Bita. Allmän. Allmän. Annorlunda. Annorlunda. Sinne. Sinne. Skylt. Skylt. Potatis. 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 Fortsätta. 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 Funde. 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 Trevlig. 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 Ambulans. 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 Yr. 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 Argumentera. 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 Bild. Bild.
Bild. Bild. Lim. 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 Förtroende. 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 Potatis. Potatis. Fortsätta. Fortsätta. Sjunde. Sjunde. Trevlig. Trevlig. Ambulans. Ambulans. Yr. Yr. Argumentera. Argumentera. Bild. Bild. Lim. Lim. Förtroende. Förtroende. Äventyr. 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 Tidigt. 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 Hantera. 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 Hosta. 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 Kram. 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 Glans. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Traditionell. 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 Elfte. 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 Äventyr. Äventyr. Tidigt. Tidigt. Hantera.
Hantera. Hosta. Hosta. Kram. Kram. Glans. Glans. Snälla du. Snälla du. Känna till. Känna till. Traditionell. Traditionell. Elfte. Elfte. Hata. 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 Mellan. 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 Önskar. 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 Värdefulla. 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 Berättelse. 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 Lopp. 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 Oförskämd. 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 Sur. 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 Ingång. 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 Marsch. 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 Hata. Hata. Mellan. Mellan. Önskar. Önskar. Värdefulla. Värdefulla. Berättelse. Berättelse. Lopp. Lopp. Oförskämd. Oförskämd. Sur. Sur. Ingång. Ingång. Marsch. Marsch.
Driva. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Förlåta. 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 Kopia. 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 Klot. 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 Postkontor. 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 Ignorera. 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 Ge. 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 Tandkräm. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Riva. Riva. Handla om. Handla om. Förlåta. Förlåta. Kopia. Kopia. Klot. Klot. Postkontor. Postkontor. Ignorera. Ignorera. Ge. Ge. Tandkräm. Tandkräm. Tecknad serie. Tecknad serie. Höra. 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 Få. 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 Solig. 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 Tallrik. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Bredvid. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Maskin. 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 Vissa. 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 Perubert. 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 Fyra. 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 Höra. Höra. Få. Få. Solig. Solig. Tallrik. Tallrik. Bredvid. Bredvid. Ha sönder. Ha sönder. Maskin. Maskin. Vissa. Vissa. Perubert. Perubert. Fyra. Fyra. Kasta. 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 Här. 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 Dålig. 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 Fack. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Problem. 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 Storlek. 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 Golv. Golv.
golv, golv, smak, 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 motsatt, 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 kasta, kasta, här, här, dålig, dålig. Fack. Fack. En gång. En gång. Problem. Problem. Storlek. Storlek. Golv. Golv. Smak. Smak. Motsatt. Motsatt. Känd. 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 Spika. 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 Växa. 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 Också. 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 Kattunge. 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 Strand. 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 Mest. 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 Hitta. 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 Maj. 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 Tryck. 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 Känd. Känd. Spika. Spika. Växa.
växa också också kattunge kattunge strand strand mest mest hitta hitta maj maj tryck tryck